Tjena, Maxim är från Motorola. Idag ska jag presentera det senaste tillskottet i One-familjen, nämligen Motorola One Hyper. One Hyper kommer i två färger, nämligen Fresh Orchid och Deep Sea Blue. Jag tänker att vi börjar med framsidan av telefonen som har 6,5 tums Full HD Plus Total Vision Display. Inuti telefonen så hittar vi en 8-kärnig Qualcomm Snapdragon 675-processor. Utöver det så har den 128 GB i lagring och 4 GB i RAM-minne. Har telefonen ett batteri? Ja, det har den. Den har 4000 mAh i batteri med en 27 watts turbopower-laddare som följer med i förpackningen. Den laddaren ger dig 10 timmars användning med bara 10 minuters laddning. Värt att notera är att telefonen även klarar av upp till en 45 watts laddare. Jag tänker att vi jobbar oss bakåt på telefonen där vi hittar en dubbelkamera på hela 64 megapixel med night vision som ger dig helt fantastiska bilder även vid sämre ljusförhållanden. Utöver det så har du en magisk pop-up selfie-kamera på hela 32 megapixel, även night vision där. På alla våra Motorola-telefoner, inklusive One Hyper, så har vi våra Moto Actions, till exempel Karate-shoppen, starta ficklampan, eller vicka banden två gånger, starta kameran. Om det är tre saker jag vill att ni tar med er ifrån så är det 128 GB i lagring, 4 GB i RAM-minne, 4000 mAh i batteri med turbopower-laddare, sist men inte minst kameran. 64 megapixels på bakkameran, 32 megapixels pop-up selfie-kamera. Stort tack för mig, vi ses nästa gång!